Så jag är med Jonathan Brida och Erik Arenmunga i... vart är vi någonstans? Jonie, Beirut, Libanon. Jonie, Libanon, Beirut. Hur summerar ni er första vecka här i $25,000 tävlingen? Ni kommer också vara kvar här nästa vecka och spela. Kör du först? Ja, men det har varit en bra vecka tycker jag, med en okej vecka får man säga. Det var för min egen del inkvalning, 2 bra matcher i kvalet. Och sen mötte jag en fransman, 50-sidan. Det kändes okej, var en bra match, gjorde en bra match faktiskt. Ställde alla benen på banan och gav en ärlig match. Så att positiva grejer tar jag med mig till andra veckan. Tennismässigt, alltså det känns bra faktiskt, riktigt jävla bra. Hur tänker du kring din satsning här, Erik, framöver? Har du fått mer smak efter det här? Ja, absolut mer smak faktiskt. Det har varit lite velande här de sista veckorna, men just sådana här grejer som hjälper en att hitta motivationen och liksom känna en slags behag att vara här, att man gör någonting rätt. Och det ger mig absolut mer smak för framtida veckor. Jonathan gick en tight 3-setare igår mot fransmannen Perchiko. Ja, vad säger du om den? Började väl inte så jättebra egentligen. Han spelade sjukt bra tycker jag i början faktiskt. Det var väl... Jag vet inte, jag kände väl också att han inte kunde spela så hela matchen, vilket han inte gjorde heller. Så han fick ju en dipp i andra, så tog jag andra set och sen hade jag hur många breakbollar som helst genom hela tredje setet, men tog egentligen inte mina chanser bara, och då blir det torsk. Och idag är det ju... Vad är det för dag idag? Det är fredag. Ja. Kvalet börjar väl söndag eller måndag. Och för din del, Jonathan, så kör du nästa vecka. Vad gör ni här kommande dagar? Idag blir det lite turistande. Tänkte dra till någon Byblos, en antik stad som man måste kolla på. Kör lite sightseeing, åka upp till Harissan där vad kallar de? Lady of Junior bevakar stan. Och sen kanske hänga på någon strand några timmar. Så idag blir det en vilodag. Viktigt att koppla bort tensen för ett tag. Ja, men vi har legat där varje dag, kört matcher. Jag har spelat 3 matcher, jag har spelat 2, spelat dubbel, vi har tränat varje dag. Så att idag blir första riktiga vilodagen, och det är viktigt att komma bort också. Framförallt när man är ändå en hyfsat skön stad och kunna se lite grejer som man kan ta med sig också. Det har varit mycket snack om det långsamma underlaget. Hur långsamt har det egentligen varit? Ja, det är långsammaste jag någonsin spelat på. Så, men det är ju som det är liksom. Nu har man valde ju åka hit. Trodde väl kanske inte det skulle vara så här långsamt. Nu hörde jag att det var långsamt, men jag menar, det går inte slå S, inga vinnare från någon. Så det är ju liksom, varje match är ju över 2 timmar oavsett resultat egentligen. Så det är väl bara att försöka att hitta något sätt att vinna, hoppas jag. Både mig och Erik nästa vecka. Och ni bor ju tillsammans här. Hur mycket hjälper sånt? Klart det hjälper oss. Ja, Jonathan har varit ute mycket på touren, och jag lär mig mycket av honom med förberedelser och noggrannhet och sådär. Och jag tror jag hjälper honom på sätt att koppla av på rummet så här, snacka och även vilka snacka, och det är skönt liksom. Ja, absolut. Det blir ändå liksom en kompisstämning. Det har varit stor skillnad om man var helt själv liksom, ligger här bara titta i taket i 14 timmar när man inte tränar. Förstår det. Jag som har varit med här bakom kulisserna har ju märkt att det har hänt en hel del utanför banan. Ja. Som aldrig händer till exempel i Sverige. Jonathan, du som har varit mycket ute och tävlat. Är det så här varje Future? Det händer grejer. Vad tänker du på nu? Är det bilkrock eller är det... Ja, det är allt möjligt. Du nämnde en av grejerna. Ja. Att man inte får vara på mobilen på tävlingen eller... Ja. Ja, nej, det har varit hårdare än vanligt med kontroll av vad säger man, betting eller så att det är liksom, det är väl bra på ett sätt, men det känns ju lite löjligt om man inte kan sitta på WhatsApp och skriva till sin pappa eller någonting samtidigt som man kollar på Erik när han spelar. Så de har varit lite väl tuffa och även kommit fram och förhört det nästan som att man har gjort något fel. Och
det är med. Fick jag åka på. Bilkrock nämnde du. Men det mår bra, ser vi. Ja, det var ju... Vi skulle åka och äta middag igår kväll i Beirut. Första gången vi ska ta steget till Beirut så sitter vi i Uber en minut från här där vi är i Junior. Och så ska vi åka ut för en rodell. Och så jag sitter framme och ni två sitter bak. Jag bara kollar bak och innan vi vet ordet av det så smäller det. Det kommer en jävel alltså rätt in i dörren där. I dig där också? I mig. Det var riktigt läskigt. Men man förstod typ inte vad som hände riktigt. För att jag kollade ju bak mot er. Så hade jag ju sett det hade jag blivit förmodligen ännu räddare. Men som sagt, bara några kilometer till i timmen i hans hastighet så hade det kunnat gå riktigt jävla illa. Men det är väl någon där uppe som vakar över oss. Det är ingen nackspärr då på er två? Ja, det är okej. Det är fan stelt i nacken, men det är helt okej då. Det är helt okej. Ska upp till Harissan här och tacka heliga moden. Hon som kollar över oss. Jag tror det. Nu är det någon som kollar här och tänker kanske varför spelar inte ni Catella Open i Stockholm? Vad sa ni på det? För jag opererade mitt knä i februari och det är väl inte helt 100 än för att spela varje vecka på hardcourt, så därför väljer jag att spela på grus. För min egen del så jag har hört mycket om den här tävlingen via Landsberg, vår kompis som bor här nere. Och just gruset som underlag tycker jag gynnar mig mer. Och sen även att Jonathan skulle hit. Skönt att komma bort lite, spela mot andra spelare och se nya grejer. Viktigt. Vi spelade dubbeln här också. Mötte två ganska duktiga spelare. Nu är det några dagar sedan här, men vad kan ni säga om den matchen? Var det en galen mor där på läktaren, va? Ja, vi mötte ju en libanes och en kille från Marocko. Som var, den ena marockanen spelade riktigt bra hela matchen. Han missade nästan inte en boll och slog stenhårt på varenda boll nästan. Så att det var tufft. Vi fick en tuff start och sen jobbade vi in oss i matchen, men kunde ju gått. Vi spelade helt okej faktiskt, men ja, det är ju få på en andra surr som var sån dit och gå över, och då är det ju 4-3 till oss. Ja. Så det var lite back kanske, men morsan var ganska obskyr där på läktaren, så att och skrek efter varandra poäng. Och faktiskt mer tänd än till och med sonen och marockanen. Kul på ett sätt, men just där och då var det inte så kul för oss. Ja, ni varit här nästan en vecka. Kommer ni tillbaka hit nästa år eller? Nej. Kommer ni? Ja, du svarade snabbt där. Ja, jag kan absolut tänka mig att komma tillbaka. Vill du utveckla Jonathan eller stannar du där vid ditt korta svar? Nej, jag kommer nog inte tillbaka hit. Jag får välja någon annan grustävling i så fall, tror jag. Det är för långsamt där. Lite så. Vad väntar härnäst för er kommande veckor? Jag åker hem, tränar några veckor. Sen är det på igen, någon form av tävling. Kanske ett litet tränaruppdrag. För mig blir det Turkiet grus i tanken i alla fall. 1 eller 2 veckor efter jag är klar här i Libanon. Och en sista fråga är, Jonathan, det har varit mycket snack om dina imitationer. När får vi höra fler sådana inom kort? Kommer på Tennisportalens blogg, så håll utkik där. Oj, ja, hörs vi. Tack grabbar och lycka till här. Tack. Framöver. Erik, jag tänkte att vi jobbar lite extra på forehanden och nej, jag är inte emot det.